Från och med idag, den 15 januari 2018, från och med avsnitt 125 så produceras En sak idag tillsammans med en partner. Välkommen ombord Bredband2. Ska snart berätta mer om dem och hur det här gick till. Men först, varför? Jo, när jag började med En sak idag sommaren 2017 så var det egentligen av två skäl jag gjorde det. Det ena det var att jag ville nå ut med en diskussion om teknikutvecklingen och digitaliseringen så att jag fick mycket lyssnande, jag kunde lyssna på kommentarer tillbaka, jag kunde lära mig mer, vi kunde lära oss tillsammans. Och, och det, det har ju gått fantastiskt bra, jag, har ju, jag är helt överväldigad över responsen jag har fått. Och Det andra det var ju att jag ville experimentera. Jag ville experimentera med tekniken, jag ville experimentera med spridningen i olika kanaler. Jag ville experimentera med hur det fungerade och på riktigt var ett litet enmansmediehus 2017 och nu 2018. Och det experimenterandet har jag ju velat ta till en ny nivå. Och I höstas så började jag öppna dörren för en, för en partner och det har varit diskussioner på olika håll men in genom den här dörren har nu stormat då Marko Rajkovic ifrån, från Bredband2 och hela gänget där med, med full kraft. Och Jag är superglad för detta för Bredband2 känns precis som den perfekta partnern för mig. Det är, jag har fullt oberoende fortfarande. Vi kommer inte ha några, några knepiga frågor tror jag, hoppas jag. I så fall löser vi dem men jag är jag helt övertygad om. Ehm, och de har verkligen valt att, att gå all in tillsammans med mig på detta. Ehm, jag ska bara nämna Bredband2 är ju en, en internetoperatör. De har funnits sedan 1989. De har ungefär en, en kvarts miljon privatkunder idag jobbar sig in på företagsmarknaden och är uppskattade som jag har förstått Jag har ju researchat dem och sett så att jag inte hoppar i säng med någon fiende här men, men det känns som att de är väldigt uppskattade och jag har fått goda rekommendationer från andra. Också. Så att jag är superexalterad över det här. Och Det som då är, är experimenterandet nu i det här nya det är ju då att förutom att, att jag får en, en på ett pengar för egen del som jag snart ska berätta vad vi ska göra med. För det förstod jag när vi diskuterade partnerskap och en sak idag att det var viktigt för er ute hur det där gick till. Så jag kommer till det. Men de kommer också investera pengar i marknadsföring av det här och bearbetning av materialet. Så att vi kommer att se här, och det här är ju superspännande just nu när Facebook skruvar på algoritmerna igen och ska tona ner hur mycket sidorna syns i flöde och sådär. Då ska vi se vad vi kan göra med detta. Så att de kommer att gå in med en rejäl pott pengar i, i att köpa marknadsföring i de digitala kanalerna. De kommer att arbeta med efterbearbetning så att vi inte riktigt än men alldeles strax förhoppningsvis kan ha det som ni har efterfrågat. Alltså textade idag så att de kommer ut med text och överhuvudtaget, jag får ju en kontext här, jag får ett, ett sammanhang som jag kan kliva in i och jag får tillgång till hela deras publik. De har bland annat en mailinglista idag med väldigt många av sina abonnenter som prenumeranter på och då kommer man att plocka in lite En sak idag innehåll där också och de har ju redan en, en alldeles egen målgrupp och så. Så rent praktiskt så kommer det här betyda att, att podden stannar där podden alltid har varit för det var alldeles för krångligt att, att flytta över den. Men däremot så, så kommer jag från och med idag att publicera en sak idag på Bredband2s YouTube-kanal, på deras LinkedIn och på deras Facebook-sida. och sen därifrån så får vi då hjälpas åt att ge spridningen åt det här i, i, på vanligt sätt. Um, och... En annan en, en, en faktor här är också att det känns otroligt skönt att ha fått den här kontexten av, vi kan väl kalla det för lite arbetskamrater. Vi har satt upp en Facebookgrupp här nu för, för mig och Marco och Tess och, och Bredband2-gänget där vi, där vi kommer kunna ha lite, lite fikaträffar emellanåt. Och så ja, det ska bli jättespännande. Um, och, och som sagt, det här är då mitt nästa steg både i experimenterandet men också i finansieringsmodellen för det här. För att det pratas ju ofta om att, att, att mediebranschen är i kris och sådär och då tycker jag det har varit intressant nu att i, i diskussionerna med Bredband2 här försöka sätta ett, ett värde på ett, ett material som det här. Och, eh, Avtalet förhindrar mig tyvärr att, att prata om pengar men jag kan säga vad jag kan göra med pengarna och det är att den, den delen som tillfaller mig här den kommer jag att investera i en studio. Så att i det här huset som Kattis och jag bor i, på bottenvåningen här så öppnade sig en möjlighet att hyra en lokal. Det är en, en trerummare på runt 80 kvadrat där vi kommer att inreda en studio. Vi kommer, jag kommer driva den här studion på, på kommersiella grunder naturligtvis. Det kommer vara fokus på, på livesändningar och Facebook och det kommer finnas poddutrymme där och så. Men jag kommer också använda den här studien för att försöka bidra till det demokratiska samtalet. Så att alla pengar som jag tjänar på bredband två kommer oavkortat att gå rakt in i ett, ett bolag som vi etablerar för att driva studien där nere. Där vi för varje kommersiell kund också släpper in en ideell kund. Alltså någon som behöver plats i medierna när HD nu fäller ner betalväggen och sådär så kommer vi öppna upp där för att viktiga demokratiska samtal ska kunna ta plats. Som en extension lite grann av, av en sak idag, men med, med bredare och andra samtal där vi öppnar för organisationer som behöver ta plats inför valet 2018. Jag får återkomma till det. Och Det finns säkert massor med frågor hos er där ute nu men eh, det löser vi. En chatt ikväll klockan 19.00. Håll utkik på, på Facebook efter länkar in till den här. Det blir en, en livechatt på Facebook klockan 19.00 ikväll den 15 januari där jag plockar upp återstående frågor. Eh, och som sagt Bredband2 ska ju synas här nu då va och de kommer inte, det kommer inte vara några splashar det kommer inte vara någon annonser så uttryckligen utan det enda som, som kommer att, att synas och höras av Bredband2 i de reguljära ensakidag-sändningarna de det är att jag avslutar dem och säger att säga eh, att ungefär så här. Eh, och det här inslaget producerades i samarbete med Bredband2 som liksom jag lyssnar. Ja, det där får jag öva litegrann på känner jag. Shit ha ha ha